Jag är en truckchaufför som faktiskt driver för. Då jag är ut och kör så inte människor dör. Då jag lastar, jag mår som bäst och jag är ut och rastar. Trucken på mitt arbet som en lastar. Att köra en truck är inte och jag fick kastar. Då jag är ganska bra just på köran jag. Är vad mammin sa, men nu måste jag få. Ut som lastar, jag mår som bäst och jag är ut och rastar. Trucken på mitt arbet som en lastar. Att köra en truck är inte och jag fick kastar. Fast min lön är låg så ska jag få. Ej i bevåg ifall ni kommer ihåg. Då jag lastar, jag mår som bäst och jag är ut och rastar. Truckit på mitt arbet som en lastar. Att köra en truck är inte när jag förkastar. Ja, du är det som kör gaffeltrucken. Nej, inte är i världen. Då var det du som buklade bilen min och körde över Johansson och Skenne. Fast det gick inte alls så som jag hade tänkt. Du ville strypa min hals och faktiskt ha mig dränkt. Men mitt lastas, jag mår som bäst och truckens korastas. Men nu så får jag börja mena fastas. För bort från det här jobbet ska jag kastas. Men nu så får jag börja mena fastas. För bort från det här jobbet ska jag kastas. Men nu så får jag börja mena fastas. För bort från det här jobbet ska jag kastas. Hoppa, hoppa! Var det du som boklade bilen min och körde över Johansson och Skennet? Johansson och Skennet! Aj, det är tråkigt! Jag tror du slår på den här saken.